Turo, lite till. Så är det bra så. Ha. Utmärkt. Alltså, idag har vi väldigt bråttom. Ha. Därför att idag ska det hända saker. Jag ska leta efter något. Får vi se om du hittar vad du letar efter. Ja, mitt rim idag är: nu har vi brått och vi är på ett slott. Santa Lucia, ljusklara hägring. Nej, jag bara skojar. I år ska jag inte vara Lucia i TV3. Det har jag varit 2 år tidigare och det räcker. Därför att det är så att i somras, då var jag här i Landskrona, där jag är nu. Och jag åkte den här båten ut till en ö som heter Ven. Och där lärde jag mig cykla. Ja, gjorde jag. Och då berättade de för mig där att i citadellet här i Landskrona, alltså Landskrona slott, här finns en riktig Lucia. Det var från början danskt. Byggdes på mitten av 1500-talet. Och då snackade de dansk här. Hörde ni danska accenten? Nej, jag ska prata svensk. Här ska jag i alla fall leta reda på Lucian nu. Ska jag. Nu är jag här i fängelsehålan på citadellet, eller Landskrona slott som det också heter. Och här har fångarna legat i nischerna här. Ja, om de nu kunde sova. För här var nog väldigt kallt och mörkt. De släpptes ner genom taket, genom ett hål där. Ja, och det var bara bjälkar på den tiden. Så de var säkert väldigt frusna och rädda. Ja, det är lite kusligt här, för man hör en massa konstiga ljud här. Så jag är glad att Lucia inte är här i fängelsehålan. Men nu får jag gå vidare och leta reda på henne. Ja, jag går lite uppåt här och ser om jag inte hittar Lucia här någonstans. Det måste ju finnas här någonstans. Ja. Tyst, jag tycker jag hör någonting. Men är det Lucia-sången? Det här låter inte riktigt så. Vi kommer från pepparkakeland. Och vägen vi vandrar tillsammans hand i hand. Så bruna vi är och alla tre. Går inte till ögon och hackarna på sten. Tre gubbar från pepparkakeland. Hej. Hej. Ursäkta att jag stör. Vad gör ni? Ja, får jag se vad ni gör. Är det gubbar och sånt? Hjärtan. Ja, ser fint ut. Ja. Har ni ätit mycket deg? Nej. Det brukar jag göra. Det blir sällan kvar någonting till kakor. Ja. Vad heter du? Gustav. Ja. Vad har du för fint i fickan? En pensel. Ja, bra att ha. Ja, går vi vidare.
Vad gör du för något? Laga ljusstaken. Ja, den är bra att ha hel nu till jul. Mm. Vad heter du? Anna. Och så bakas det ännu mer här. Går det bra? Ja. Äter ni inte deg heller? Nej. Inte någon? Nej. Ja, tur det var någon som gör det. Kan inte ni sjunga den här sången en gång till? Jo. Och kanske jag kunde få vara med? Ja. Får jag räkna in också? Ja. Ja, bra, då tar vi den. En, två, tre. Vi komma från Kelpakakeland och vägen vi vandrar tillsammans hand i hand. Så bruna vi är och alla tre går inte till ögon och hattarna på sten. Tre gubbar från Kelpakakeland till julen vi kommer. Boy, alltså. Detta var kul. Nu måste jag tyvärr gå vidare. Men lova mig att ni inte äter upp all deg. Nej. Här, bra. Hej med er då. Hej. Ja, vad trevliga de bagarbarnen. Tänk att de inte hade ätit upp all degen. Och ingen bagare smet. Ja, jag vet inte. Nu får jag gå vidare och leta efter Lucia. Tyst, jag tycker jag hör något. Jag får kolla. God dag, god dag. Jag heter Skurt. God dag, god dag. God dag. Kommer jag möjligtvis och stör? Nej, det är ingen fara. Vad håller ni på med? Vi repeterar. Jaha, vadå? Mo, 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 mo. Jaha, är det kuligt? Ja, vi tänkte sjunga en sång till sen som också är kulig, som ja. Heter Jingle Bells. Ja, den är bra. Ja. Vill du vara med? Ja, får jag det? Ja, visst. Ja, du, får jag räkna in också? Ja, kör till, det kan du få göra. Ja, bra, då gör jag det. En, två, tre. Citadellat har jag fortfarande
inte träffat Lucia. Så jag fortsätter söka. Jingle bells, jingle bells. Måste jag ju gå in och kolla vad det handlar om. Ja. Här håller de på och gör massa saker. Massa tomtar alltså. Ja. Det måste jag kolla närmare på. God dag, god dag. Ja. Hej, vad gör ni? Jag gör lite där. Jaha. Är det mycket att göra nu till jul? Ja. Ja. Alltså detta ser ju väldigt trevligt ut. Ja, vet ni vad jag precis har lärt mig? Nej. Jo, det här. Kan ni göra så? Ja. Ja. En, två, tre. Jingle bells, jingle bells, jingle all the day. Ja, det lärde jag mig nyss. Ja, nu kan ni sluta. Nu skulle jag vilja se vad ni håller på med. Vad gör du? Pivlar och spikar. Ja, det blir fint. Och du också, ja? Ja. Mm. Och du målar, det ser man. Du får vara försiktig, du, så du inte får all färg utanför. Ja. Och där också målar. Och här då, vad gör ni? Vi står i paketet. Ja. Mm. De blir nog glada som får det. Ja. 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 Och här är en massa tomtar också, ja. Vad gör ni? Ja. Ja. Alltså, när jag kom här, då hörde jag att ni sjöng. Ja. Kan ni inte ta den sången en gång till och jag får vara med? Ja. Får jag räkna in också? Ja. Då gör jag det. En, två, tre. Alla tomtenissarna, de har ett bestyr. Sågar, ryglar, spikar och stryker politur. Bälgen flåsar, späckan går, knysklonade lir. Här i tomtens verkstad föds julens äventyr. Lucia. Har ni möjligtvis förresten sett Lucia? Nej. Nej. Då får jag fortsätta leta. Hej då. Hej då. Och här händer också massor med saker. Kom på jag alltså. Får vi kolla här vad detta är. Hallå, hallå. Vad är detta? Hallå, hallå. Hallå. Vad är detta? Vi håller på att förbereda julmarknad här. Jaha, ska ni ha den nu?
Nej, imorgon blir det. Jaha. Kan du inte komma och hälsa på oss då? Jo, om jag hinner. Du är välkommen. Ja, tack. Vad gör du för någonting? Hänger upp julen. Jaha, ser den? Är den inte vacker? Jo, mycket fin. Jag visste inte att den såg sån ut. Jo men. Ja. Ja. Och här grejar ni och håller på. Ja. Ja, det är fint. Mm. Titta vilken fin tomte som har paket i korgen. Ja, den var fin. Oh. Ja. Ja, och här är flera tomtar. Ja, mycket fina grejer. Hallå, hallå, jag heter Skurt. Vad heter du? Jag heter Kurt. Jaha, då kanske vi är nästan släkt. Ja, det skulle jag nästan tro. Jag med. Du, överallt här sjungs det. Sjunger inte ni? Jo, det kan vi väl. Vi kan väl sjunga en låt för dig. Skurt. Vill ni det? Ja, det vill vi säkert. Ja. Det vill vi väl. Ja. Då gör vi det. Men du, får jag räkna in? Ja, det är klart du får. Ja, bra. Ja, nu blir det alltså sång och jag räknar in. 1, 2, 3. Det var mycket vackert. Tusen tack för den sången. Du Skurt, om du tittar bort genom fönstret får du se något vackert. Åh, boy alltså. Kolla. Alla barnen, skynda er och kom. Alla bagarbarn och alla tomtarbarn och alla vuxna. Skynda er, får ni se. Här kommer hon. Där kommer hon. Lucia. Ja. Med hela sitt följe. Oh.
mycket fint. Tänk att hon kom till slut ändå. Lucia. Vad mycket vackert. Nu ska några fler sjunga. En sång som passar väldigt bra nu när det lider mot jul. Och allting sånt här i Landskrona. Ja. Och vi ses imorgon igen. Ja.